Okej, välkomna till vår nyårsavslutning på 2015. Vi har samlat de flesta som kunde komma idag och vi spelar in här och tänkte vi gör en video för alla er som inte är ute och firar nyår med någon och sitter hemma och kollar på YouTube istället och kollar på fräckerier genom fönstret. Så tänkte vi gör en liten squeakcore fräckerishow. Så både jag och Bobtox Sheffels har varit inne här i 5 timmar nu och hållit på att arbeta och satt ihop en fräckerishow för alla er. Och vi hoppas att ni kommer att tycka om det här. Så det tog mycket tid att göra det här. Vi kanske gör en behind the scenes sen också, så kan vi ta en titt på det här. Men jag tänkte det här blir ett roligt sätt att avsluta 2015 på, som har varit ett stort år för Sweetcore och så vidare. Så ja, vi hoppas 2016 blir ännu roligare. Men vi får väl ta och titta på för det kan nu då. Så Bobtox får äran att trycka på knappen som är bakom röda glaset där. Så kan vi börja kolla. Lycka till, Bobtox.